AmpMe heter den här gratisappen som kopplar ihop telefoner och iPads och annat så att de spelar samma låt. Det här är bra för festen så att ni kan synka och bli högtalare allihopa. Eller om du sitter på ett gäng gamla telefoner som du inte vet vad du ska göra med. Det låter ju riktigt bra.